Solen har i alla tider varit livgivaren för människor, djur och växter. Hur otåligt längtar inte vi varje vår efter sommaren och dess ljuvliga värme som ska tina upp livsandarna efter vinterns kyla. Så har man också känt det i Rumänien, i vars huvudstad vi här befinner oss. Men de senaste åren har rumänerna måste ändra sin inställning till sommarsolen. Den har förändrat Bukarest till en bakugn, vräkt sin obarmhärtiga värme över stadens flämtande invånare och gjort tillvaron till ett outhärdligt inferno. De som så kunnat har flytt från gatorna och sökt sin tillflykt vid Donaus och havets stränder. Solen blev människornas fiende. Ja, i sanning, solen blev en katastrof för jordbrukslandet Rumänien. I Moldaviet låg åkrarna dammgrå och torra. Tre somras hemsökelse gick över annars bördiga bygder. Snön kom också för sent på hösten för att skydda säden från kölden. Och på våren gick bönderna åter med plogen över åkrarna, rev upp den torra myllan och sådde på nytt, försvagade av hunger. Majsfälten förtvinade under månader av total torka. Majsen är ändå Rumäniens viktigaste spannmål. Av majsmjöl kokt med vatten tillreds nationalrätten mamaliga, men det fanns ingen majs. Tredje våren orkade man knappast fortsätta denna dragkamp med naturen. Byarna förlamades och det som ännu hade något utsäde kvar började äta av förråden. Många hade gjort det för länge sedan. Djuren törstade och svalt som människorna, och människorna levde som djur. Levde denna sommar på uppkok av torkat plast och gräs som man sov på innan det kom i grytorna. Hungersnöd och hungersdöd gick över ett land som före kriget var en av Europas största producenter av spannmål. Hjälp måste komma och den kom. Här lossas brittiska livsmedel trots att Storbritannien sannerligen har sina egna att hjälpa. Torkad potatis var en stor och åtrådd artikel. De engelska paketen var förresten prima vara, förpackningar avsedda för de kämpande brittiska styrkorna under krigets sista skede. CARS är den rumänska hjälpen, en sammanslagning av alla hjälporganisationer inom landet. Dess små resurser tömdes blott allt för snabbt. Också från Ryssland kom hjälp. Här är en rysk båt med spannmål i Konstanza vid Svarta havet. Från grannen Bulgarien rullade järnvägståg med ivrigt efterlängtade livsmedel. Fransk kantin. Fransmännen hade inte glömt att rumänerna tidigare under kriget hjälpt dem med spannmål. Och så öppnas förseglingen på en vagn med svensk hjälp. Svenskarna är hittills de enda utlänningar som kunnat etablera ett organiserat hjälparbete på rumänsk mark. Rädda barnen har under ett års arbete här uträttat underverk, det är den enkla sanningen. Detta är den svenska depån i Tekoch i Moldaviet, dit Rädda Barnens aktion varit koncentrerad. Hjälpbehovet i denna Rumäniens nordöstra del kanske framgår av den genomsnittliga barndödligheten våren 47, 22%. Kring huvudstaden Jasch var siffran 42%. Just i Jasch låg den svenska huvudkantinen. En bilkaravan kör fram till dess ingång och vi återser den rullande kantin som Kanada skänkt Rädda Barnen. 150 kantiner har svenskarna hållit i sitt hjälpområde som på längden är större än Götaland och oändligt mycket svårframkomligare. Kontrollerande lastningen står svensken Erik Kindberg, ledare för hjälpaktionen i norra Moldaviet. Rumänska soldater bär ut till bilarna den ena lastningen svenskmärkta varor efter den andra. Och så dammar den lilla karavanen och stad på sitt hjälpuppdrag. Den svenska aktionen har varit mycket klokt upplagd. Ingen utdelning på måfå av de begränsade kvantiteterna utan en koncentrering på samma klientel. Och klientelen har utgjorts av barn som dag efter dag, månad efter månad fått sina näringsransoner. Dagligen har man utspisat cirka 30 000 barn. Här är det schweizisk torrmjölk som portioneras ut. Schweiz har inte haft egen hjälporganisation här nere, men Sverige har fått förtroendet att ta hand om hjälpsändningarna.
I en typisk rumänsk bondgård kanske vi stöter på en annan svensk kantin. Soppan på ärter, makaroni eller grönsaker får kokas ute på backen. Tänk att man ändå fått något gott och närande i grytan. Kontrollen är noggrann. Det är just därför den svenska hjälpen kunnat uppvisa så goda resultat. Där har varit kontinuitet i utspisningen av de små. Det är vatosoppa som bankas här. Portionerna äts alltid på platsen. Då vet man att ungarna verkligen själva får dem i sig. Bland barnen här finner vi flera som verkar oväntat välklädda. Det är sådana som hunnit få svenska kläder istället för sina gamla trasor. En svensk ekiperingsexpedition ska vi också följa på dess färd. En färd som ingalunda går över några autostrador. Här är expeditionen emellertid framme, efterlängtad som alltid. Den beskäftige herrn i hatt är byns primar, det vill säga kommunalfullmäktiges ordförande. Samtidigt är han ordförande i byns Rädda Barnen-kommitté. Det är svårt att säga vilket uppdrag han är mest stolt över. När ekiperingen är klar kommer turen till utspisningen. Där har vi grytorna i det fria igen och här ser ni barnen få en vitamintablett före målet. Barnsjukhuset i Galats är central för svenskhjälpen i södra Moldaviet. På matsedeln här står just pablum, ett kanadensiskt näringspreparat berett på spannmål och av otroligt uppbyggande verkan. Det har räddat livet på tusentals barn. Och det är som sagt till barnen den svenska aktionen koncentreras. Det har hjälpt att rädda dem undan svält och nöd till livsglädje och tro på framtiden. Den svenska Rädda Barnen-expeditionen i Rumänien, som våren 1948 är under avveckling, bör känna sig nöjd med sin insats. De små skolbarnen här i Jars, i sina svenska kläder och med runda kinder som resultat av svenska måltider, kan utgöra ett levande bevis och betyg så gott som något. Som en av de kvinnliga expeditionsmedlemmarna sa, vi delar inte ut choklad och vill inte se tindrande barnaögon omkring oss. Det här är ingen romantisk välgörenhet. Vi vill ge ungarna mat, rejäl mat, det är det som är viktigt. Och i den friska andan har Rädda Barnens hjälpaktion i Rumänien genomförts.